Alltså jag skulle varmt rekommendera att jobba med Omnitas och att använda Monday. Alltså det är ju så här total glädje liksom. Ja, men det är det här vi har drömt om. Jag heter Alexandra Harlegård. Jag är innehållschef här på Word Audio Publishing International. Jag ansvarar för vad vi ger ut för typ av böcker, hur många och på vilket sätt. 2019 så började vi titta på någon slags task management-program. Vi hade liksom växt ur våra få verktyg vi hade. De svårigheterna vi upplevde med det systemet som vi hade, det var att det var inte riktigt gjort för de här komplexa processerna som vi började gå in i. Jag heter Sebastian Borg. Jag jobbar på Word Audio Publishing International som studiochef. Våra verktyg de tillät inte att ha till exempel flera deadlines i ett projekt. För oss är det ju så med bokutgivning då att det händer så mycket längs vägen. Vi behöver parallella deadlines. E-boken tas fram samtidigt som ljudboken till exempel. Vi behövde ett samlingsställe för flera saker. Allt ifrån ekonomi till avtalshantering till arbetsprocesser. Många projekt som gick parallellt med många olika människor som skulle vara inne och göra olika saker i processen också. Vi hade också problem med att inte riktigt få en överblick. Det var svårt att få fram data på ett sätt som kändes överskådligt och att det fanns en stor risk för fel eftersom man kunde se olika uppgifter på olika ställen i samma system. Så det var en stor osäkerhet i systemet. För vi märkte att vi behövde någonting mer komplett. Och började titta oss omkring och på så vis kom vi i kontakt med en konsult för Omnitas. Alltså jag skulle varmt rekommendera att jobba med Omnitas och att använda Monday. Jag vill varmt rekommendera alla som funderar på ett sånt här system att titta på Monday. Och jag är ganska säker på att de också skulle gilla det. Jag skulle rekommendera Monday alla gånger. Det täcker in många behov. Det är flexibelt att jobba med. Du kan anpassa det till så mycket. Nu jobbar vi endast i Monday. Det är totalt förbjudet att ens försöka sig på någonting annat. Men det har faktiskt inte behövt vara särskilt mycket jaga rätt på folk som bryter mot reglerna. För att det är ingen som har behov av det, har vi märkt. Alla jobbar i det nu utan något gnäll, så att säga. Utan tvärtom. Det är ingen som tittar tillbaka, om man säger så, och längtar till det vi hade. Allting som man skulle vilja finns i Monday. Och finns det inte så kan vi ta fram det. Så att på så vis är det en enhetlighet idag som är jätteskön. Alla pratar om samma saker och vi pratar om samma information. Man kan alltid lita på det som står i Monday. Det är jätteskönt, så det är en stor lättnad. Och det var jättespännande att se hur man med Omnitas hjälp då faktiskt kunde göra om processen smidigare. Vi undviker mycket så här flaskhalsar. Alltså att någon kommer in och säger varför gör ni så här och har ni tänkt på att man kan göra så här istället? Det är ju helt ovärderligt. Att ha med Omnitas som en guide har varit ovärderligt. Det hade inte gått utan att ha med oss dem som hjälp. Vi försökte i början att bygga våra tavlor och våra processer mer eller mindre själva. Och det är klart att man kan få till någonting som funkar, men vi insåg när vi fick hjälp av Omnitas att man kan göra saker och ting mer eller mindre smart och framtidssäkert. För att vi visste också att våra processer kommer växa och utökas och svälla på alla möjliga sätt. Och då kan det ibland vara viktigt att man tänker rätt från början så att man inte plötsligt måste göra om allting. Vårt samarbete med Omnitas har varit jättespännande. Alltså vi har varit väldigt delaktiga av vår egen fri vilja, så att säga. Det ville vi. För att man lär sig ju. Det märkte vi att på Omnitas så fick man den förståelsen. Liksom. Inte bara så här färdigpaketerade lösningar. Yes, du vet, så nu fattar jag. Så att jag skulle 100% rekommendera det. För att det är intuitivt. Och det kan bli precis så omfattande som man själv vill. Och behöver man hjälp så är det i så fall Omnitas som jag skulle rekommendera att gå till. Den hjälpen har varit superbra.